Om vi då ska kika lite grann på IP-tables för att se vad man kan göra lite med IP-tables, så tänkte jag att ni har kommit till helt rätt ställe. IP-tables är ju en kärnmodul, och den här kärnmodulen tillåter eller hanterar trafik på något annat sätt när den träffar på Linux-kärnan. Så i Debian och alla andra dialekter av Linux så är det då IP-tables som vi använder för att skapa brandväggsregler. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite på hur det där fungerar. Jag tar och börjar med min webbserver. Jag kan reloada sidan för att visa att webbservern är uppe och snurrar. Om vi skriver PXAX för att se vilka tjänster som är igång, så ser jag ganska långt upp i listan att webbservern Apache är igång. Allting är frid och fröjd. Jag vill dock kunna hantera IP-tables för att skapa lite regler för den här maskinen. För att använda IP-tables så säger jag först apt-install IP-tables. Det installerar programmet IP-tables som ger mig möjligheten att kunna hantera saker och ting som har med brandväggsregler att göra. Observera att den gav även tips om ett program som heter Firewall D, som jag kan använda för att göra regler på ett lite smidigare sätt. IP-tables, ja. Om vi tittar på hur regellistan för IP-tables ser ut just nu. IP-tables minus stora L skriver jag. Den ger mig en listning över de regler som finns. Här ser jag att jag har tre stycken chains, input, forward och output. Policyn, alltså huvudregeln så att säga på alla tre chains, är accept. Som jag har förklarat alldeles nyss så brukar jag ju göra på det sättet att jag börjar med att säga att policyn är drop på allt. Och sen så lägger jag på de rättigheterna som behövs. Nu är det en del saker som man behöver skriva för att få det där att fungera. Så jag tänkte att vi snabbar upp den här videon en hel del genom att istället berätta att så här får man inte göra. Så i normalfallet så berättar vi allting är drop per default, och sen så öppnar vi upp för det som vi vill tillåta. I det här fallet så gör jag precis tvärt emot, och när du börjar arbeta sen och någon ber dig att konfigurera brandväggsregler, så gör som jag säger och inte som jag gör. Tack så mycket på förhand. Så där. Jag fick lov att surfa, det såg vi alldeles nyss. Jag får lov att FTP:a, det såg vi också alldeles nyss. Jag vill göra mig en ny IP-adressregel som säger att folk får inte lov att surfa till min maskin. Jag säger IP-tables. Det jag vill göra är att jag vill lägga till någonting. Jag vill säga minus A för att lägga till något. Det jag vill lägga till är i input-kedjan. Vi har ju kedjorna rakt ovanför oss här. För input så vill jag att det ska helt enkelt inte gå att surfa. Jag säger att protokollet som jag vill begränsa är TCP. Och den port som jag vill bromsa är port nummer 80. Så genom att säga att IP-tables minus A input minus P TCP, alltså inputkedjan TCP-trafik som vill till port nummer 80, alltså vanlig webbtrafik, vill jag köra minus jump drop på. Så om det kommer trafik som vill surfa till min sida, så droppar jag helt sonika dem. Trycker på enter. Nu kan man inte längre surfa till sidan. Tro inte på mig, vi testar. Här är sidan på min webbserver. Jag trycker på reload-knappen. Den tänker och tänker och tänker och försöker återansluta. Men kommer nog inte att lyckas, så alldeles strax kommer det ut en ruta här.
Där kom rutan. Kan inte nå den här sidan. Nej, jag har blockerat möjligheten att kunna köra FTP mot den här. Eller förlåt, köra HTTP mot den här. Men vi hade ju en FTP-server igång. Vi testar den då. Jag använder FTP för att prata med DebServer. Anonym inloggning. Och trycker på anslut. Jajamensan. Det här verkar funka bra. Jag kan titta på Aqua, Barbie Girl och Antelope in my mind så mycket som jag orkar. Jag kopplar ifrån servern och bestämmer mig för att man ska inte kunna köra någon FTP mot den här servern. Jag lägger till en ny lista genom att helt enkelt pil upp på mitt förra kommando och lägger nu till iptables-a input-ptcp, alltså den vanliga TCP-porten. Den här gången är det destination-porten nummer 21 som jag väljer att droppa. Trycker på enter. Vi vet att vi inte kan surfa, men hur är det med FTP? Jag trycker på öppna anslutning återigen till min DEB-server och jag använder anonym inloggning. Jag har klickat i den där rutan. Trycker på anslut. Nej, öppnar FTP-anslutning till DEB-server. Ser vi att det står här nere. Jag kan helt enkelt inte köra FTP till den här maskinen heller. Av den enkla anledningen att jag har blockerat det i min brandvägg. Vad har jag då för brandväggsregler nu? Om vi säger iptables minus L så ser jag mina nya regler. Jag tar och rensar skärmen så det blir tydligare att se det. Jag ser att i min input chain har jag två stycken nya regler. Båda två av dessa reglerna säger drop och om det är så som vi ser i den högersta spalten att det kommer HTTP-trafik så droppar vi den. Kommer det FTP-trafik så droppar vi även den. Jag tycker inte det är så kul att droppa saker så det vi gör är att vi vill titta på reglerna lite närmare för att ta bort de här två reglerna. iptables-l visar upp mina regler. Minus minus line numbers kommer att ge mig lite radnummer också. De här radnumren 1 och 2 vill jag ta bort och det är ganska smidigt att göra. Om jag säger iptables minus d, d använder vi för att delita någonting. Det jag vill delita är regeln som ligger i inputkedjan och har nummer 2 exempelvis. Jag vill dessutom ta bort regeln som har nummer 1 som radnummer, så iptables minus d input 1. Och om vi nu undrar hur mina regler ser ut så säger jag iptables minus l för att lista alla regler. Jajamensan, nu är target policy accept på allihopa. Om vi tar vår webbläsare och reloadar sidan. Jajamensan, det fungerar nu för tiden att köra det där. Så vi tar väl och kollar FTP:n där vi också ändrat det hela. Så jag trycker på öppna anslutning. Går till DEB-server med FTP och Anonymous. Trycker på anslut. Jajamensan. Återigen så får jag lov att använda mig av FTP-tjänsten. Så det vi har gjort nu är att vi har lagt till ett par stycken regler med iptables som gör att jag helt sonika kan titta på mina olika servertjänster och starta dem och stänga av dem allt eftersom. Vi har nu sett ett exempel på hur man gör på det lilla så att säga för att blockera en liten tjänst. Jag tänkte att vi skulle ta och titta på hur det kan se ut på riktigt. Och det vi har framför oss här är brandväggsreglerna som jag har på webbkursservern för att visa ett litet exempel. Jag ser här att jag börjar med att sätta alla stycken kedjor, alla tre, import, forward, output, till att ha policyn drop. Därefter så lägger jag på lite regler för hur saker och ting ska fungera vad det gäller trafiken på nätverket.
Jag vill tillåta utgående trafik på port nummer 80 och port 443 för att kunna uppdatera mig. Det finns några paket som jag vill släppa in. Jag vill släppa in exempelvis port nummer 22, port nummer 80 och port nummer 443 som gör att man kan SSH eller SFTP i alla fall till maskinen och så vidare. Jag vill dessutom att man ska få lov att pinga till den här. Jag vill tillåta NTP-trafik och that's it. På det sättet så har jag då skapat mig alla regler som gör att jag kan köra helt enkelt IP-tables på väggen i det här. Om vi tittar vidare så de här reglerna, de existerar inte per default. De behöver läsas in. Alla regler har jag lagt i en fil. Det är den filen vi tittar på. Den filen heter iptables.rules, ser ut på det där sättet. Men när jag startar den här datorn så vill jag ju att den här filen ska läsas in. Så av den anledningen har jag gjort ett startskript. Etsy Network och IF Preup. Där finns det en fil som heter iptables. Om vi tittar på den där skriptet som jag har lagt i IF Preup. Den här IF Preup kan nämnas är en mapp innehållande skript som automatiskt kommer att köras i det här fallet före nätverkskortet startar igång. Jag vill veta vad som finns i den här filen så jag trycker på Enter. Här ser jag att det är ett kort källskript som använder sig av ett kommando som heter iptables restore. Som indata till iptables restore, det är därav pilen går åt det hållet, så skickar jag in filen etsy-iptables.rules. iptables.rules var filen som vi alldeles precis tittade på, den innehåller alla regler. De där reglerna skickar jag som indata till en fil som heter iptables restore som helt enkelt ser till att ge tillbaka eller återskapa iptables regler. Allt det där ligger i mappen som heter IF Preup som innehåller en del olika filer. Vi kan väl titta var den innehåller den mappen. Listar innehållet i den filen och jag ser att det finns två stycken filer i den här mappen. Två stycken skript som används vid uppstart av datorn. Uppstart av nätverkskortet. I den här så ligger det dels en programvara som hanterar nätverkskortet och filen som jag har skapat och lagt dit som heter iptables. Och den filen är den som används för att återskapa alla mina regler när datorn startar om. För om du bara har regler i en dator och inte återställer dem så är reglerna borta när du botar om datorn. IP-tables regler lägger sig helt sonika i korttidsminnet och läses inte in automatiskt när du har gjort någonting. Så där fungerar IP-tables. Det var en mycket, mycket kort översyn av IP-tables. Man kan lära sig hur mycket som helst om IP-tables, men på det sättet i alla fall funkar IP-tables. Tack!